Innehaben sind wir ja der Schöpferbande Challenge. Und ich glaube, man ist da so mache ich manchmal das immer dann. Och mellan varje motspel som är särskilt vanlig. Och den som klarar mest när den ena kvävs. Den vinner. Och så går vi så här. Vi har en fontän typ. Och lite människor som går. Typ. Oj, nu kommer det fram med den kommande skötsamma. Oj, där också. Oj. Ja, ah, och det börjar vi. Ja, vi har den. Bra. Då är vi. Du måste smaka den först. Okej. Okay. Mm. Så, nu kör vi. Oj, de är jättestora. Ja. Kör vi, Bonnie? Kör vi, Bonnie? Haha, klart du gjorde det. Kör vi, Bonnie? Kör vi, Bonnie? Oh my god. Kör vi gånger? Kör vi gånger? Oj. Har du tittat? Titta. Har du kvar? Aha. Nu är jag färdig. En, två, tre, fyra. Jag också. Och jag får svinna på stort. Ja, tycker jag. Okej, vi kör igen. Vi kör igen. Fast jag gjorde fem, jag gjorde fyra, fast jag sa inte att jag blev bann på femman. Ja, gjorde jag? Gjorde inte jag. Okej, en kör vi bann i. Kör vi bann i. Det här var lite. Ja. Kör vi bann i. Kör vi bann i. Kör vi bann i. Kör vi bann i. Kör vi igång nu? Kör vi igång nu? Okej, kör vi. Jag också! Oj, jag hade en här också. Det är den som trillar. En gång till, tre gånger till. Åh, jag också. Alltså, åh, det är så äckligt. Man blir äcklad. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Du har en stor käke. Ja. Kör vi bunny? Kör vi bunny? Och där. Här skrattar han först. Kör vi bunny? Åh, jätteont. Kör vi bunny? Kör vi bunny? Kör vi bunny? Ja, jag fick 7 och hon fick 5. Eller fick jag 6. Annars ska jag vara med vanlig i vilket fall. Det här var väldigt kul, men det var äckligt. Mm. Och jag tror åldersgränsen på Chubby Bunny, det är 5 år. Men det var den här videon. Hoppas att ni gillar den. Så ses vi. Hej då. Hej då. There's nothing in this world, yeah!